Min farfar var villnist, en duktig hobbyvillnist, så han gav mig en fiol. Så kom spelmangen in, men ganska snabbt när jag var 13-14 så upptäckte jag pianot och upptäckte att jag kunde göra låtar lättare på pianot och, och hade en stark popdröm också. och älskade liksom Howard Jones och Depeche och sånt, så jag satt och skrev låtar tidigt. Liksom. Tidig förebild var, tidig idol var Elvis minns jag. När jag var fyra, fem redan var besatt av honom. Hade honom på väggen. Eh, minns att min lillebror tog bilden när han blev på mig och spolade ner i toaletten. Det är en sån här trauma som jag fortfarande kommer jag ihåg. Eh, och sen var det ju, eh, när jag blev tonåren så var det ju ganska snabbt, eh, ja men Kif igen är en sån. Och som mina föräldrar lyssnade på också. Han var ju lite pop, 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 poppis kan man säga på 70-talet. Vi hade honom i bilen. och Det var liksom Dire Straits, Bob Dylan och Kiff liksom. Jag brukar liksom hänvisa till min lärare jag hade när jag var i Grums kommunala musikskola. Jan ”Janke” Johansson. Han, för honom så läste jag... Vi spelade Bach. Eh, vi spelade dubbelkonsert med bars och vi spelade Creutzer, alltså tider på lektionerna. Och så spelade vi folkmusik. och Sen hade han ett storband med alla elever. Då, då vi spelade Jakob Pastorius, eh, jazz och eh, senaste hitsen, från eh, upp till 13 som det var då. Att, att man kunde testa alla genrer som man tyckte om, det, det fick jag i mig som tonåring. Och, och, och som sagt, alla med mig som var i den miljön, han, han har gjort... Rigmor som gick där också till exempel. Och, och flera artister som jag haft honom som... Så det var ju lycka att inte... Att bli om med den. Man har många jante-spärrar annars. Men, men den försvann där i alla fall. I början när jag började spela rock då var det tvättade de... Det var en hård skola. Alltså. De, bara, de var fascinerade av farten på mina fingrar och så här, men de var bara... Framförallt Tobbe, alltså Ebbot, var, inte elak, med väldigt tydlig med att det där är grymt, men hälften så mycket. Liksom. Och det tog jag och jag hörde att det var så också när jag lyssnade på, på Doors eller Stones. och så att Jag hörde att det här är en annan energi som krävs än den fusionvärld jag kommer ifrån då. Liksom. Jag gör ju det när jag, när jag gör skivor och när jag gör filmmusik och så. Och inspelningar och så. Här. Det, är, det är så fantastiskt i, i, i det här landet att man kan ju... Det är så gott det på sig. liksom. Att man kan verkligen välja efter projekt. Vad man vill ha för energi. och om man vill ha trygghet eller galenskap. eller liksom Både och. <laughs> så, men när jag satte upp Hedersgruppen då var det kombo av musiker jag var nyfiken på, men mest fantastiska musiker som jag visste att jag trivdes med. Liksom. Som jag skulle kunna sitta i en minibuss med till Piteå, som vi ska göra snart. <laughs> Då gäller det att det är folk man gillar också. Jag har väl någon sorts melodi i huvudet, en ton som jag kanske ändå tycker går igenom alla genrer jag har gjort. Liksom. Det är väl vissa som... När man läser om det så, så skriver de ofta att det är mycket skog och Värmland. Och, och det kan jag hålla med om, för det, det är liksom... Det är det rummet jag har i huvudet på något sätt. Det är, sen har jag en, liksom en bluesig sida också som jag älskar, som är något helt annat. Och aggressiv sida. Men man ska säga min grundton, när jag sätter mig med pianot eller gör egen musik så är, jag älskar liksom hur man lägger ackord i salmer och så. Det har jag alltid gjort. Liksom den klassiska stämföringen som, som är kantor har Den i kombo med någon sorts folkmusik och ornamentik är väl min grundplattform. Liksom. Jag försöker alltid göra det svårt för mig, det, det får jag ge mig själv. Alltså när, när jag skriver en låt så försöker jag alltid göra någonting som jag inte kan. När jag skriver låtar, alltså det är nästan betyder, i, i alla fall mina soloskivor har varit så att jag att bara, jag har så svårt att hålla igång den här typen av rytm i vänsterhanden samtidigt som jag... Och då, då gör jag en sån låt, så får jag anledning att öva på det. Liksom. Det låter tråkigt att lyssna på men... Det... Och så får man sticka emellan med något, något örhäng ibland. Men... Min grundkänsla är så att jag vill komma över de här koordinationsgrejerna som det är med och, och spela alla de här 88 tangenterna. Och jag tycker det är spännande fortfarande. Liksom. Så att lägga ut fällor för sig själv tycker jag är förutsättning för att man ska bli bättre. Liksom. Ja, ni, ni i juryn då, eller de i juryn, har tagit sig tid och, och se hela bilden tycker jag betyder mycket för mig. För det, Jag har ändå jobbat hårt, så att jag tycker att, att någon ser det gör mig väldigt glad. Eh, och sen, jag har aldrig fått ett här stor, stort stipendium, men jag har ju fått stipendium och de har ju alltid gjort att jag har vågat ta risker. Alltså, ta ledigt, bilda nya band, öva. Kanske någon extra skida också som gör det där man kommer på en låt. Liksom. Alltså, allt hänger ihop. Så det ger en en väldigt, väldigt... Ja, det här kommer ge en... mycket inspiration och möjlighet till nya roliga projekt. Som liksom. man också vågar misslyckas kan man göra när man får sådana här här som summa pengar. Att man kan testa något som kanske inte flyger heller utan man vågar testa något ännu mer vågat också. Det blir ännu mer frias. <laughs> Tror jag, om jag ska vara ärlig. Det är jag väldigt pepp på. Spela ännu mer impro. Och skriva massa filmmusik och tv-musik. Ja, det känns gott.